Östen Frånberg, 1977 är du i 35 års åldern och då fattar du ett väldigt avgörande beslut för svensk, vad ska man säga, internethistoria. Du bor i Boston med familj, tre barn och du ska flytta hem till Sverige. Och nu väljer du mellan jobb. Kan du berätta? Ja, jag väljer mellan tre jobb. Jag har ett jobb på LM Ericsson, Ericsson Telecom. Jag har också ett jobb på en IT-konsultfirma här i Stockholm. Men jag för också diskussioner med Erik Sandevall på Linköpings universitet. Han leder då AI-forskningen på universitetet. Och jag är då intresserad av denna AI-forskning för jag går på Bostons universitet och läser då på en PhD-kurs, på PhD-examen, just artificiell intelligens. Och är väldigt intresserad av att kunna fortsätta det i Sverige och göra färdigt min doktorsexamen. Så att, men artificiell intelligens, många tänker säkert att det här är någonting nytt, det är det man gör nu. Men vad var det då, 1977? Då var det i sin linda kan man säga. De stora personerna på AI, de fanns på MIT, Patrick Winston och Chomsky. Det var två stycken personer. Chomsky hade då en teori med fyra stycken grammatiker. De här grammatikerna användes för att bygga kompilatorer. Det var dels en syntaktisk del och en semantisk del. Och det kunde man använda i AI-forskningen och i AI-systemen för att förstå system, vad säger de, vad menar de och så vidare. Patrick Winston var den som byggde strukturerna. Det var han som sa att vi ska bygga ett torn och det här tornet då, det kan man bygga på olika sätt. Och det som var ett riktigt torn sa man till AI-systemet, det här är ett torn. Och det tornet som inte var riktigt, det var en near miss. Och så fick man köra ett antal near miss och riktiga torn. Och då fick systemet lära sig vad som var rätt och vad som var fel. Och sen använde man de här språken för att förklara för systemet hur ska det så att säga bygga sin datastruktur så att det kan lagra den här intelligensen. Det var så att säga där det började då. Så här väljer du lite mellan den akademiska banan då i Linköping. Ja. Och ja, näringslivet genom Ericsson. Ja. Är det ett lätt val? Du kommer att välja Ericsson? Jag kommer att välja Ericsson av flera skäl. Ja. Det ena var att den midterm exam som jag gjorde på Bostons universitet, det var två telefonstationer som pratade med varandra enligt det amerikanska signaleringssättet. Och så var det en europeisk som lyssnade på det amerikanska systemet. Och den europeiska skulle lära sig vad den amerikanska signaleringen handlade om. Och min forskning, vi kunde visa då att den här europeiska stationen, den kunde lära sig wink dial som det hette på amerikanska. Det var en extra state som man hade där. Så att det hade jag med mig i min CV till ansökan till Ericsson och de tyckte det där lät intressant med en person från AI-forskningen som jobbar på telefonstationer. Så att därför så fick jag det här jobbet på LM Ericsson bland annat då. Var det ett lätt beslut? Det var ett svårt beslut rent yrkesmässigt, för jag ville nog helst jobba med den här AI-forskningen och fortsätta studera och ta min examen. Men ekonomiskt och andra skäl gjorde att jag valde Ericsson. Jag hade också ett hus i Järfälla på den tiden, så för mig var det lätt att ta beslutet att flytta till Stockholm och sen jobba på Ericsson på telefonplan. För du kom jobba på Ericsson under ganska lång tid sedan. Ja. Hur många år blir det totalt? Det blev 20 år totalt. Så att på Ericsson så börjar man på lägsta nivån. Man börjar som programmerare eller systemerare och sen får man jobba sig igenom alla hierarkierna. Och det, så gjorde även jag och slutade som teknisk direktör på Ericsson sedan 1997 fram till år 2005 var jag teknisk direktör på Ericsson. Och den stora anledningen till att du är med här är ju din roll i svenskt internet. Mm. Men när kommer du in på internet på Ericsson? För du sa att du började ju från... Ja, jag började på AXE-sidan som var deras digitala telefonstationssida. Men om man gör ett hopp lite framåt i tiden så är det så att Ericsson börjar använda internettekniken i sina interna system. Och jag får då ett jobb efter ett antal år, först som gruppchef och sen som sektionschef, så får jag jobb som avdelningschef och datachef på en av Ericssons enheter.
Och som datachef där så börjar vi titta på vilka datanät ska vi ha och vilka datanät finns det och vilka samarbeten finns det med andra organisationer. Och där ser vi då hur den akademiska världen har expanderat och internet är numera väldigt vanligt i den akademiska världen, inte bara i USA utan det har också kommit till Sverige med Björn Erikséns hjälp. Och ifrån Ericsson så har man då mycket forskningssamarbeten med universitet och andra, så att internet är en väldigt naturlig koppling externt. Så internt börjar vi då bygga våra interna datasystem på internetbaserad teknologi. Och jag köper mina första Cisco-routrar, 2 stycken av Cisco, och bygger upp ett nät, ett core-nät med TCP/IP, och sen har man då Ethernet ut i löven som vi brukar säga ut mot terminalerna. Och det är då ett av de första internetnäten som Ericsson skaffar. Sen kommer jag också att beställa ett antal B-adresser för internet expanderar i Ericsson. Och så småningom efter några år så får jag och Monica Bushuban och några till i uppdrag att omkonstruera Ericssons interna internet. Så vi gör en omadressering och en annan routing policy i Ericssons interna nät som heter ECN. Och det är då ett världsomspännande nät med Kuala Lumpur i USA och så olika världsdelar. Så det nätet bygger vi upp internt på Ericsson. Så för Ericsson, för ledningen på Ericsson, vad är internet för någonting då? Eller TCP/IP? Ja, internet är ju någonting som används inom datorvärlden, inom alltså arbetsstationer, persondatorer. Vi arbetar väldigt mycket med SANS, Microsystems SAN-datorer, för att kunna göra alla designer och all grafik och alla simuleringar. Även biblioteken kommer att använda internet för att kunna söka efter information i olika världar. Så att man kan säga att hela konstruktionsdelen som jag då tillhör, den arbetar i en TCP/IP-värld för att utveckla telefonstationerna. Telefonstationerna själv signalerar då på det här sättet jag pratar om, det här med Wink Dial och med olika standarder i hela världen. Och Ericssons AXE-system är experter på att anpassa sig till den afrikanska standarden, den kolombiska, den mexikanska och så vidare. Så att det är en väldigt framgångsrik produkt då, och som jobbar med sina egna protokoll och signaleringssystem. Hur tedde sig ert sätt att använda internet på? Liksom? Idag är ju internet helt globalt, man kan åt alla håll. Men hur var Ericssons där på 80-talet? Ja, man kan säga att Ericsson var en del av det. Så att på Ericsson så arbetar man med internetprotokoll precis som man gör i det öppna samhället. Det var ingen skillnad. Man skickade mejl mellan varandra på Ericsson, men man kunde skicka mejl externt. Ericsson hade ett internt mejlsystem från början som bara gick på stordatorer som hette Memo, vilket var ersatt efter några år av sendmail som var på SAN-stationerna. Så att man tog ett antal beslut om att använda internetbaserad teknologi, kanske inte realiserad på TCP/IP och det som vi känner idag, men det var samma idé. Och sen så i dagens läge kör man ju bara vanlig RFC 822-mail så att säga, som är standarden för mailutbyte och mailsignalering inom Ericsson och resten av världen. Så att man har anpassat sig helt till det. För nu befinner vi oss, i alla fall till början, i slutet av 80-talet. Ja. När internet i Sverige egentligen drivs av KTH Nock. Ja. Ett litet gäng som sitter på KTH. Och bland annat Björn Eriksson. Ja. Och hur ser ni på Ericsson att ni liksom ändå åker snålskjuts på akademin? Ja, du pekar på helt rätt sak. Därför att vad som händer då, det är att vi på Ericsson förstår att det externa samarbetet det med forskningsvärlden, det kör man på TCP/IP-nivå med internetnivå. Och då är jag ifrån Ericsson och ett antal andra personer, Staffan Hagnell, Björn Eriksson och några till, samlas i en gruppering som vi kallar för Basnet 90. Och säger att om industrin ska börja använda internet mera än vad de gör idag, så kan man inte åka snålskjuts på det akademiska nätet, utan då måste man bygga upp ett industriellt TCP/IP och internetnät på hur ett kommersiellt internetnät i Sverige ska se ut, ett litet internetnät i alla fall. Och Peter Lötberg är den som är drivande i det här, och han tar den här specifikationen
Och så tar han kontakt med Telia och säger, här har jag en specifikation på ett kommersiellt internetnät i Sverige. Är ni intresserade av att bygga det? Och han får nej från dem, och då går han till Tele 2. Och Tele 2 säger, ja visst, det gör vi. Och det var så som Swipnet startade då 1990-1991 ungefär. Och det är starten, kan man säga, av den kommersiella delen av internet i Sverige då, vid sidan av den akademiska världen som fanns långt, långt tidigare. Hur kommer det sig att det var just ni som satt i den här gruppen? Alltså, kunde vem som helst ansöka om att få vara med i basen? Nej, alltså, jag vet inte. Den gruppen bildades spontant av de som kände till internet, de som använde det och som förstod eller såg behovet av ett kommersiellt internet. Det var ju några akademiker då ifrån SIX som stod för det här. Men Staffan Hagnell och Torbjörn Karlsson bedrev ju utbildning på TCP/IP för alla som var intresserade. Och jag jobbade på Ericsson som datachef, som jag sa, och använde då interna nät. Det var mycket stordatornät, och Vaxarna hade sitt eget X25 och annat nät. Så vi hade en blandning av olika nätprotokoll. Och TCP/IP-nätet kändes ju som ett nät som de olika stora datorerna höll på att anpassa sig till. Så att Vaxarna kunde köra TCP/IP via en programvara som heter Wollongong, som var framtagen i Australien bland annat. Och IBM-systemen och Yonevax-systemen var på gång, så att säga. Men det var väl hastigheten inte så stor. Så att det kändes som att det här var åt rätt håll. Alltså, men du personligen, vad hade du för bild av internet då? Det här var ju faktiskt innan det slog igenom. Ja, jag hade ju i Boston så utvecklade man ju, BBN satt ju våningarna i närheten av Bostons universitet och utvecklade ARPANETet. Och på Bostons universitet så kunde vi skicka jobb till Princeton eller till Philadelphia och få saker och ting bearbetade. Och det skedde över de akademiska näten i Boston. Vi kände inte det som internet på den tiden, utan vi hade ARPANET eller interna nät. Men det låg så att säga korten att det här med det här nätverket, med att hacka upp det i protokoll, hacka upp det i paket och skicka paketförmedling. Det var en teknologi som jag kände till då sen Boston-tiden. Och sen X25, som jag också kom att jobba med under Ericsson-tiden, är också ett paketförmedlande system. Så det här med paketförmedling var då någonting som jag kände till som teknologi. Och ansåg att det var kanske överlägset de här, kan vi säga, punkt-till-punkt-systemen som SNA var och kanske andra interna protokoll som stordatorer hade. Så vad såg du, vilken utvecklingskurva såg du för internet? Vi vet ju facit än så länge. Jo, alltså jag hade ju fuskat lite grann med Björn Eriksén, bland annat kring det här med domännamn. Det fanns då på den världen en OSI-modell som sa att när det gällde e-post så skulle man använda X400, som var ett annat protokoll för postförmedling. Björn Eriksén höll på och delade ut domännamn vid sidan av sitt arbete på KTH. Han hade fått .se som ansvarig från USA och hade kanske delat ut ett tusental domännamn. Och sen Telia och andra höll på då med X400. Och då försökte vi bygga en brygga mellan domännamnsvärlden och X400, så att till exempel IBM i X400-världen och IBM-namnet i TCP/IP-världen skulle vara detsamma, så att det inte var ett annat IBM. Så att om man skulle skicka post mellan de olika systemen så skulle man kunna göra den här bryggan. Och då såg vi hur fort Björn Eriksens domännamnskurva steg. Alltså det var mer och mer folk som ville ha domännamn än det var som ville ha ADMD eller PRMD, som det hette på X400-världen. Så man kunde direkt se att den här OSI-världen, den låg här på några hundra, medan Eriksens domännamn steg hela tiden med det väldigt, väldigt fort. Va? Så ganska lätt att se att det här är den värld som växer. Och det kändes också att TCP/IP-världen är ju den som kommer att bli den vinnande, för det var ett öppet protokoll och standarden var öppen och så. Men sen så är det ju du den på Ericsson som
är med i den här basnet 90 och se till att det blir ett kommersiellt internet. Så du är Ericsson i det här sammanhanget. Ja, i det här sammanhanget. Men du är ju inte liksom toppchefen på Ericsson. Utan... Nej, det är jag inte. Nej. Jag var ju datachef då på en dataavdelning. Och det var helt naturligt att dataavdelningarna hade de här samarbetena och jobbade med den här teknologin. Så det var inte alls något konstigt alltså. Utan högsta chefen visste inte att jag höll på med TCP/IP, för det tyckte han inte. Det var ju en dataavdelningsfråga. Och varför tyckte han inte det? Varför skulle han göra det? För att det var ju många andra beslut som jag fattade på som datachef, att vi skulle köpa någon vax den och den, eller köpa mera skivminne, eller jag menar, det var ju driftfrågor på dataavdelningen, eller överväganden som hur stor skärm ska vi ha, 21 tum eller 23 tum, inte blir det högsta chefen om sånt, utan det här var ju dataavdelningens frågeställning. Just den här kopplingen, så här efterhand så ser man ju en koppling mellan internet och telefonen. Ja, det finns ju, den kopplingen är ju glasklar idag. Nu ja. Men det här är ju 1990. Ja. Det här är ju för 25 år sedan. Precis, hur var det då? Ja, för på den tiden så var då dataavdelningen skötte den här frågan som jag säger. Hur tog man in e-post så att säga från omvärlden? Hur skickar man e-post mellan medarbetare på Ericsson? Ja, det skickade man i deras arbetsstationer. Pling, så kom det ett e-postmeddelande. Att det gick TCP/IP ända fram till datorn som öppnades och som presenterade det. Det var helt naturligt, för det var ju den teknologin som alla andra e-postanvändare, de flesta i alla fall, använde. Det fanns CC-mail och det fanns ett memo, lite sånt där som vi byggde bryggor till för att kunna anpassa det till RFC 822, som var den standard som fanns på e-mail-sidan på den tiden. Så det var inget konstigt för Ericssons ledning att dataavdelningen skötte sitt jobb. Såg du en sån koppling? Jag såg ju att det fanns en effektivitet i TCP/IP. På den tiden ska man veta att TCP/IP var då... Ovanpå TCP/IP så körde man Telnet, som var alltså att skicka ett tecken i taget. Man hade FTP som var då större protokoll. Det fanns inga... webben fanns inte på den tiden, va? Utan TCP/IP det var liksom paketförmedling, och på det hade vi en 4-5 olika protokoll. Så det var ingen som alltså gemene man visste knappt vad internet var, annat än att dataavdelningen hade det som transportmekanism. Så att från början var det bara en transportmekanism. Va? Sen har det vuxit och blivit mer applikationer som vi vet idag. Så det är inte så konstigt på 25 år. Men om vi tittar går lite framåt, för du har ju uppenbarligen förstått det här. Eftersom hela din gärning bygger ju faktiskt på internet, om man blickar tillbaka. Ja, 92 så träffade du Windsurf. Just det. Det är för första gången du träffar honom. 92 är första gången jag träffar honom i Boston faktiskt. Jag åker tillbaka till Boston på ett seminarium som heter IETF, som är då den gruppering som standardiserar internet. Och jag träffar Windsurf där i Boston. Jag tar också med mina barn och min fru på den där resan då, för att de ska få se var vi bodde och lite sådär. Va. Så att det var både arbetsresa och en semesterresa, får man säga. Och om man inte vet, vem är han? Windsurf är den som... Windsurf tillsammans med en annan person som heter Bob Kahn var de som skrev TCP/IP-standarden i Kalifornien kanske någon gång 1968-69. Så pass tidigt skrev de specifikationen, och sen var det då ett labbnät och så byggdes ut. Så Windsurf brukar vi säga är internets fader. Han är den som så att säga har skrivit den här TCP/IP-standarden och sen varit den som har hjälpt till och byggt organisationer och strukturer för att TCP/IP ska sprida sig i världen, eller för att internet ska sprida sig i världen. Och han har ett mantra att internet, we will take internet where no network was before. Så att han är den som på något sätt har varit en missionär eller visionär på att sprida internet och internets kopplingar, så att länder som inte har haft något nätverk i Afrika och andra har då fått en internetinfrastruktur och kan börja kommunicera med resten av världen. För han är ju då nyckeln till, vad man ska säga, liksom en del av svensk internethistoria genom att han träffar dig igen. Det kan man säga. Det är något annat väldigt intressant med Windsurf. Han,
Han som ung student så bodde han i Sverige. Och han bodde inneboende hos en familj vars dotter han varit väldigt förtjust i. Och Windsurf och dottern, de bor 100 meter längre ner på gatan här vid järnvägsstationen i Lahell. Så det är också någonting som han kommer tillbaka till och berättar om. Känner jag den här familjen och är det någonting som jag kan berätta vidare om den här dottern och familjen som sånt. Så liten är världen faktiskt. Men när ni ses nästa gång, det är 96? 96, och det är också ett IETF-möte, men det IETF-mötet ligger kant i kant med något som heter Internet Society. IETF-mötet första veckan, Internet Society veckan därpå. Och då träffar jag Windsurf igen och då kommer vi att prata om Internet Society. Och han tycker då, varför har ni inget Internet Society i Sverige? Och det borde ni ha. Ja, det tycker jag också att vi borde ha. Och då pratar vi, vad innebär det om vi bildar ett sånt? Och vad är förutsättningarna? Och vad tycker du? Och kan du stödja oss om vi kör igång det där? Ja, han tycker att det vore bra om jag samlade några av gänget så att säga, som håller på med TCP/IP i Sverige. Och han talar om hur man ska göra. Så att, när jag kommer hem i stort sett så pratar jag med Staffan Hagnell och Per-Olof Josefsson och alla de här som var med på Basnet 90 och även så som det har vuxit. Och frågar, vill ni vara med och bilda Internet Society? Vi behöver vara 25 personer som tycker det här är bra. Och så skriver man då stadgar och så säger man att vi är de här 25 och så skickar man in det till Internet Societies huvudkontor i Reston i USA och tycker de att vi har då verkar vara kloka personer och sådär, så blir vi då ett chapter, vi får då ett certifikat. Och 1997 så får jag det här certifikatet att vi är då bildade som ett Internet Society chapter i USA. Och det certifikatet finns då på Internet Society i Stockholm numera. Så att vi blir då officiellt ett chapter 1997. Ganska tidiga med att vara chapter? Vi kan väl säga så här, i Europa finns det då kanske 10 chapters. Det finns i Frankrike, i England, i Norge, i Finland och så. Och sen i USA finns det flera chapters. Så säg att det kanske totalt då på den tiden finns 40 stycken chapters i världen. Och sen så blir det allt fler och fler och fler. Och nu tror jag man är över 100. Det är kanske 120-130 chapter, så nästan alla länder har ett Internet Society chapter idag. Men vi tillhör väl de är inte de första, men god tvåa så att säga. Grupp två tror jag vi kan säga att vi tillhör. Och Internet Society, vad är det för något? Vad är det för Internet Society är en organisation som formellt äger alla standarder på internet. Allt det arbete som IETF gör, som är då en gruppering som bygger de här öppna standarderna. Någon måste ta ansvaret, det juridiska ansvaret för de här RFC-erna, RFC 822, RFC-SI och så. Va? Och det är Internet Society som har det juridiska ansvaret och som så att säga publicerar dem och som sköter det. Det är en sak som Internet Society gör. En annan sak är att de jobbar med utbildning. De har någonting som heter INET. INET 2001, INET 2002, INET 2003, där man samlar Windsurf och många andra kunniga personer och som man håller en tvådagars konferens, tredagars konferens om internet. Och 2001 så är den i Stockholm och jag är då en av värdarna, en av co-founders och en av värdarna för den här 2001-seminariet som går då på mässan ute i Älvsjö med flera hundra, kanske 600-700 deltagare inom hela världen. Och den i INET 2001-mässan, den lägger vi kant i kant med ICANN som är en annan gruppering som sysslar med internets ledning och styrning och administration. Så ICANN-mötet första veckan och den här INET-konferensen veckan därpå. Och där får vi med då Björn Rosengren och många andra ur den politiska ledningen i Sverige som är med och talar och Windsurfing det där också. Så att det är ett sätt att samla de stora makthavarna på varje land för att få dem att diskutera internet. Men
Men om vi backar lite till 96-97. Nu är ju liksom internet lite närmare det vi tänker oss idag med webben och så. Ja. Och nu har ju du plötsligt en väldigt central roll i detta. Ja, jag är ju ordförande då för ISOC, Internet Society. Och det är ju val vartannat år och jag blir då vald vartannat år som ordförande och fortsätter med det arbetet. Och vi driver då utbildningsfrågor och vi trycker böcker om internets historia. Vi tar fram vem gör vad inom internet, så att vi försöker då vara någon form av organisation som förklarar vad internet är för någonting. Varför vill du göra det här? Varför? För du har ju ett jobb och du behöver ju inte göra det. Jag drivs av någon sorts nyfikenhet tror jag nummer ett. Men jag är också lite idealist, så att jag tycker om att jobba ideellt. För det här är ett ideellt arbete, oavlönat arbete. Och på något sätt så tycker jag om att se utveckling, alltså utbildning. Om vi är tillbaka till den akademiska världen med Linköpings universitet och det är på något sätt samma ådra att vilja driva utbildning. Jag skulle bli mattelärare och det är någonting som jag egentligen skulle vilja ha blivit från början, alltså stå på scenen och förklara andra grads ekvationer och sånt, va. Och jag är lite mattelärare till alla mina barn och mina barnbarn idag, va. De använder de morfar som mattelärare, så att jag får fungera som det lite då. Det trivs jag jättebra med. Men i den här nya rollen då, som inte är mattelärare, så om man ska hårdra det lite, så ser du till att internet inte är statligt? Kan man säga så? Ja, det får man, den striden har jag nog kämpat. Ja. Tror jag att många undrar, som använder internet. Ja, hur styrs internet egentligen? Det kan vi säga. Jag är nog en person som vill försöka lösa frågor på ett tekniskt sätt, ett logiskt sätt, ett med fakta. Och 1997-98 så är jag med i en utredning, en statlig utredning om internet i Sverige. Och denna statliga utredning drivs då av Jan Berner, en gosse som jobbar på Statskontoret. Och där så tittar man efter hur fungerar internet i Sverige? Vad finns det för organisationer och regler och allting? Och då konstaterar man att II-stiftelsen finns, den är då bildad av Internet Society 1997 med en urkund. Jag kan visa, här finns urkunden, jag kan visa den i kameran då. Här är urkunden som är skriven för bildandet av Internet Society. Och här är då de som har skrivit på den, det är sex personer, kända namn. Du får den här och tar den med dig, varsågod. Och där bildas då II-stiftelsen. Och den får då till ansvar att förvalta .se. Parallellt med att man bildar II-stiftelsen bildar man också Netnod. Och det är en organisation som ansvarar för de fyra knutpunkter som finns i Sverige. Alltså KTH-Nock är en sån knutpunkt. Det finns en i Malmö, en i Göteborg. Och sen så småningom får man en i Luleå mycket senare. Men de fyra knutpunkterna är så att säga utgångarna i världen mot internet, och internt så arbetar knutpunkterna så att man kan då skicka trafik och samla upp trafik från olika ställen i de olika centrarna och sen så leverera den dit den ska. Och de teleoperatörerna som finns då, Telia, Tele2, Telenor och så vidare, de är då medlemmar i de här knutpunkterna i Netnod, och de då hämtar och lämnar trafik och skickar trafik mellan varandra genom de här. Så de två organisationerna, Netnod och II-stiftelsen, bildas samtidigt. Men hur kommer det sig att det går igenom? Ja, det går igenom så till vidare att det här är ju verklighet. Det här är ju någonting som redan finns. Det här är ju egentligen bara att bygga en organisation som förmår att klara av den växande användningen. Om vi nu tänker oss att antalet domännamn under Björn Eriksens tid hade kommit kanske till, jag tror det var 50 000. Han hade delat ut 50 000 domännamn och han fick då jobba dag, natt och helger och allting för att klara det. Han gjorde ju allt själv. Han skötte internet själv i Sverige, kan man säga. Ja, han skötte domänhanteringen. Han skötte domännamnsfördelningen själv. Om du ville heta IBM så skrev man till
Björn Eriksson och bad få ut domännamnet IBM, och då fick man det. Jag skrev till Björn Eriksson och bad få domännamnet Ellemtel, och han sa du borde veta bättre. Ellemtel är delägt av Ericsson eller av Telia, så du får välja om du vill heta lmtel.telia eller lmtel.ericsson. Du borde veta bättre, sa den gode Björn Eriksson. Men under den där tiden så vet jag också att det var folk som skickade in ansökningar. De startade bolag som hette Kyr och Kan. Jaha. Och då kunde man få domänen kyrkan.se. Ja, just så det, det var lite luriga knep. Ja, det fanns mycket sådana knep. I alla fall så när I-stiftelsen bildades så förde Björn Eriksson över då ansvaret för domännamnet då och förvaltningen av det till den här organisationen. Och sen hade han också ett litet samarbete med .se. Men vad .se gjorde, eller I-stiftelsen gjorde, det var ju framförallt att lyssna på Björn Eriksson. Och vad vi gjorde då, det var att vi frågade honom vilka regler använder du när du delar ut domännamn. Fick han berätta för oss, och då skrev vi ner dem och kallade dem för domännamnsreglerna 1.0. Och sen gick det några år och så förbättrade vi reglerna 2.0, och sen så gjorde vi det hela öppet och då var det 4.0 och så vidare. Så att det är Björn Erikséns tankar, utveckling som är de här reglerna, och de har vi då empiriskt jobbat så att man tog det han gjorde och sen har då utvecklat det vidare. Alltså man tycker ändå att staten här, man ser nu att ja, men internet håller på att bli någonting. Mm. Och den här vad hade hänt? Liksom, varför blev det inte ja, staten? Alltså, de hade lätt kunnat ta greppet här. Ja, det var så här då att den här internetutredningen, den statliga, den skulle då ta reda på hur internet såg ut och fungerade i Sverige. Och den gjorde ju så att den tittade deskriptivt på vad är det som finns för någonting. Ja, I-stiftelsen finns, Netnod finns, operatörerna finns, regelverket finns och så vidare. Och de gjorde en kartläggning av hur läget var och tryckte en tjock rapport ungefär så här då 1978-79 där någonstans kom den ut. Och den gick från den här myndigheten som var då Statskontoret till Näringsdepartementet, och Näringsdepartementet skickade ut den på remiss till alla sina organ och frågade vad tycker ni om den här? Och de tyckte alla möjliga saker, och framförallt så frågade hur kommer det sig och hur fungerar det och så vidare. Så att vi åkte väl runt, jag var då en del i den där utredningen, så vi gick runt och berättade lite grann vad det här innehöll och vad betyder det för någonting. Men sen efter något halvår, år, så började det komma upp synpunkter på att ja men herregud.se, det är ju Sverige. Det är ju riksklinoderna. Hur kommer det sig att en privat stiftelse äger.se? Det kan ju inte vara rätt. Det måste ju vara Näringsdepartementet eller PTS som äger.se. Och då var vi tvungna att försöka förklara. Ja, men det här är ju någonting som ett privat organisation i USA, nämligen ICANN, har delegerat till Björn Eriksson, som har delegerat den till I-stiftelsen. Så det är en helt privat fråga. Och har ju inget med nationalstaten att göra. Dessutom så är det ju en översättning, domännamn är en översättning från namn till IP-adress till kontakten på baksidan på datorn när den är utpekad. Så det är en teknisk ordning så att säga, istället för att kunna säga 130.60.92.12 så säger man .IBM. Så vet man att man kommer rätt. Så det är ju en katalog kan man säga. Det är en telefonkatalog om ni ser det så. Och det finns många privata telefonkataloger, så varför ska det bli bråk om just den här? Nej då, det var fel. Och man hade synpunkter på att .se hade för liten styrelse. Det var ju då mest de här som hade varit med och byggt internet som satt i styrelsen. Och då ville staten att den skulle breddas med Konsumentverket och Bankföreningen och några andra organisationer. Så den bredd, jag var med och permitterade den strukturen, för det fanns då en urkund och en stadga. Så vi ökade styrelsen med det dubbla till organisationer som inte var tekniska utan var samhällsorienterade. Konsumentverket och LO var med. Och kanske ska nämna din egen roll i den här nya ordningen. I min egen roll. Jag var styrelseordförande för .se och fick då ansvaret att bredda styrelsen och permittera styrelsen, vilket görs då genom
genom den här organisationen, genom Kammarkollegiet. Så vi fick hade ett antal möten med Kammarkollegiet där vi fick förklara att vi ville bredda styrelsen och att den skulle bli mer legitim nu när internet får en större samhällsintresse. Och parallellt med det så bildade vi på IS-stiftelsen en arbetsgrupp eller ett seminarium som vi kallar för infrastruktur och samhälle. Och det var en mötesserie som vi hade under många år som gick parallellt med internetdagarna för att utbilda och förklara och berätta om vad internet är för någonting. Så jag kan säga att internetdagarna har varit väldigt nödvändiga för att förklara för alla i Sverige eller alla som jobbar med internet vad det är och vad det är man vill göra och så vidare. Och den här infrastruktur och samhälle har varit mer att försöka fånga upp industrin och vården och så vidare. Alla de här organisationerna som använder internet och vad ställer de för krav på internet. Så vi ville försöka få samhället att ställa krav på internet istället för att internet skulle utvecklas utifrån en teknisk dimension. Det var ju bara jag och de teknikerna som så att säga bestämde egentligen vart internet skulle ta vägen. Och vi hade ju då tekniska synpunkter och byggde internet efter en teknisk ritning och inte kanske så mycket efter den här samhällsritningen. Och den här samhällsdelen, det är den som den här infrastruktur och samhälle och internetdagarna är så bra att få in samhällssynpunkterna som då hjälper till att styr vart internet ska ta vägen. Men ponera då att det är tankeexperiment. Låt säga att staten faktiskt hade tagit kommandot. Nej, det här tar vi över nu. Hur hade det fungerat idag? Ja, då kan jag säga så här. Peter Löthberg då, som var den som är väldigt tydlig. Han sa så här, att om staten tar över det, då kommer de att lägga IS-stiftelsen i Arvidsjaur. Därför där behöver de mer arbetstillfällen och där kommer de att få specificera sina domännamn. Och det kommer att ta en vecka bara för posten att hitta tillbaka. Så han säger att det kommer att bromsa upp internet genom att man har ett annat perspektiv. Istället för att se till att smörja hjulen så att det går fortare och fortare och lättare så trodde Peter att om staten får tag i det, ja, då kommer det att bli en jättestor administration, en tung administration, om man kommer snarare att titta på var ska vi lägga olika delar ur arbetsmarknadssynpunkt. Va? Så att han var väl en av dem som varnade för just den här statliga delen. IS ligger ju bland annat bakom Internetmuseum som gör den här intervjun till exempel. Ja. Hade Internetmuseum funnits? Tror du? Jag tror ju inte det. För att vi började ju med att ta 250 kronor per domännamn med detsamma efter Björn Eriksson lämnade internet till IS-stiftelsen. Sen fanns det internationellt ett tryck på att domännamnen låg lite lägre. Alltså jag tror att .com kostade på den tiden kanske motsvarigheten 275-200 kronor. Och hela tiden så sänkte .com sina kostnader och vi på IS-stiftelsen följde efter, så vi följde efter ner till ungefär 100-120 kronor, och när vi började närma oss 150-120 kronors nivån så står det i stadgarna att det överskottet som kommer utav domännamnsanvändningen, det ska användas för att främja internets användning och internets utveckling. Det är ju jag och de här sex personerna som har skrivit på det här, som har skrivit den här urkunden, vad den ska användas till. Så att det finns en tanke, och den här urkunden är ju det som styr vad IS-stiftelsen ska göra, eftersom det är en stiftelse. Att pengarna ska användas för att utveckla internet i Sverige, och det ska vara för användningen av internet i Sverige. Så att vi ville ju inte gå så långt ner så att alla pengarna bara skulle användas för driften av internetsystemet, utan stanna så att det kanske fanns 20 kronor, 30 kronor beroende på hur effektiv driften var, för att göra såna här saker som internetdagarna, ditt museum, Digidil och allt det andra som IS-stiftelsen gör. Och det här dokumentet var vi fem personer som delade, som vi satt inom ram och delade till Danny Arch då när IS-stiftelsen fyllde 15 år. Och det finns en kopia på talet här som vi höll då till IS-stiftelsen efteråt. Jag kan väl säga det som vi avslutade med, att
Tack så mycket för allt det goda arbetet ni gör och att ni fortsätter med det goda arbetet. Så det är väl egentligen det som stiftarna 15 år senare kommer tillbaka till i stiftelsen och säger att det är väldigt det som vi hade som mål och ambition här, det har ni mycket väl uppfyllt och det ni har ni gjort bra och vi vill att ni fortsätter och jobbar så som ni har gjort. Så vi som är stiftare är väldigt nöjda med det resultat som I-stiftelsen har gjort och vi vill att ni fortsätter på den inslagna vägen. Jag tror inte folk i allmänhet känner till att Internetstiftelsen finns ens. Det är möjligt. Om man är väldigt intresserad av internet så vet man ju. Men att, så här, hur internet drivs och vad pengarna man köper liksom, sitt förnamn och efternamn.se tar vägen, det vet Nej. Man ju inte riktigt. Nej, det är möjligt. Och vad de används till. Och det skulle man ju kanske kunna göra ännu mer publikt. Man kanske skulle säga då att av de 125 kronor som en domännamn kostar så går 50 kronor till det här. Och så skulle man då berätta om internetdagarna, utbildningen, Digidil, hjälpen i skolan och så vidare. Mera andra grads ekvationer i skolan, mera hjälp till hur kan man en andra grads ekvation se ut så här och det kan man kanske få på sin mobiltelefon. Ja. Alltså mera av den saken som gör att barn har lättare till att förstå matematik och fysik och kemi. Det skulle vara någonting jag skulle önska att Internetstiftelsen satsar på de här barnen som ligger lite efter på mattesidan. För sakens skull ska vi nämna att du sitter ju inte kvar nu i Nej, just det. IS. Jag har gått du säger det här som utomstående. Ja, just det. Jag sitter inte i stiftelsen. Jag lämnade i stiftelsens styrelse 2006. 2005 eller 2006. När det här spelas in i alla fall tio år sedan. Tio år sedan, ja just det. Så det här är vad du verkligen tycker. Ja, det är vad jag tycker. Som stiftare. Ja, nej, kul. Mm. Men vi hoppar lite i tiden här för att du gör ju liksom en karriär som internettungviktare här nu i slutet av 20 eller slutet av 90-talet här. Ja, jag kommer ju efter mina år på Ericsson som jag slutar 2006 så får jag ett arbete på Kungliga Ingenjörsvetenskapsakademin därför de är intresserade av att driva en utredning om internets framtid. De vill titta på vilket internet vill vi ha år 2015, alltså i förra året. Och det här är då 2006 som det jobbet startar. Och jag blir då kontaktad av IVAs ledning för att delta som expert i det här projektet. Och den som är projektledare är Staffan Eriksson som blir då min chef. Och jag blir då ställföreträdande projektledare eller något sånt. Och den rapporten finns här. Den rapport som I-stiftelsen eller som IVA tar fram, den ser ut så här. Det är en pojke på framsidan och här står då vilket internet kommer vi att kunna få år 2015. Och här gör man då en prognos på vad tror man utvecklingen kommer att innebära. Och det är tre paneler, det är en teknisk panel, det är en juridisk panel och det är en användarpanel. Och IVAs projektledning, jag ingår i IVAs projektledning och håller kontakten med alla de här och delvis inblandad i att välja vilka personer som ska vara med i det här arbetet. Lite folk från I-stiftelsen, lite folk från ISOC-SE, men väldigt mycket folk från utbildningsvärlden, universiteten. Vi har en tjej från skolan i Tensta som driver matematikutbildning för barn i Tensta. Hon kommer in och pratar väldigt mycket om internet i skolan och jag har kontakt med henne fortfarande förresten. Så att det blir ett väldigt intressant socialt projekt som försöker beskriva hur internet styrs idag och på vilket sätt det kan styras mera till en samhällsnytta. Hur mera samhällskraven kan komma in och var de kan komma in i internetstrukturen och påverka den så att det går lite mer åt ett samhällsorienterade håll. Det kan man väl säga är IVAs resultat. Sen gör du ju liksom internationell internetkarriär. Kan man. Ja, det händer också. Jag blir då invald i Internet Societies styrelse i USA. Och sitter där i två år i någonting som heter
Board of Trustees. Det är då styrelsen för det centrala internet för hela världen. Och där bland annat så jobbar jag tillsammans med olika chapters och vi driver några program på det här INET 2000. Det heter inte 2001 längre då, utan det är INET 2000 någonting annat. Och vi har då möten i Indien och vi har något möte på andra ställen i världen. Och det är då Sveriges chapter och det är Italien, det är Colombia, det är Slovakien och så vidare. Vi tillsammans försöker i Europa med andra, vi kallar det för sistership, försöker då hjälpa till i de länder där man har lite svagt internetstöd med vad vi gör i Europa. Så de europeiska chapterna försöker hjälpa Colombia och Indien och lite andra ställen. Hur gör vi? Hur jobbar vi? De här strukturerna som vi använder, samarbetet med IVA, samarbetet med de statliga myndigheterna. Turkiet förresten var vi också i. Och det uppskattas ju verkligen. Och vi möter då väldigt konstiga länder där internet inte är självklart att det har en självständig roll, utan det finns, internet är nedtryckt, det får inte höras, inte synas, det får finnas tekniskt så att säga, men det får inte användas publikt och så. Och det där är ju en ständig strävan även av Windsurf att försöka få nationalstaten att acceptera att det fria ordet och att allting är fritt på internet. Kina är ju ett exempel där det är lite svårt också. Du har ju varit otroligt engagerad i internet. Ja, vi är inte klara ännu. Men om du skulle, vad är det med internet som du ändå har liksom blivit så förtjust i? Ja, det är nog inte internet som, alltså jag skulle nog säga så här, det som jag är förtjust i, det är väl att kunna se utvecklingen. Det är utvecklingen, det är det nya. Det är nog snarare det innovativa som är intressant för mig. Alltså, hur kan man ta någonting som finns och lite nya idéer och kombinera det och få någonting nytt? Om vi tittar på det jag jobbar med idag som är Internet of Things, så är det precis det. Alltså att ta en gräsklippare, koppla dit lite artificiell intelligens, lite robotteknik och så få den att gå av sig själv, liksom som Husqvarna gör. Och jag har skojat med Husqvarna och sagt, kan ni inte ha lite pattern recognition så den kan upptäcka mördarsniglar och plocka upp dem också? God idé, säger de ungefär. Va? Och det är sånt som jag tycker är fascinerande. Och Vinnova har då stöttat Internet of Things med pengar ända upp till 500 miljoner. För att driva innovationer i Sverige. Och det finns ett programkontor på Uppsala universitet då, som ansvarar för att stödja, ungefär som I-stiftelsen, att stödja utvecklingen av nya innovationer inom Internet of Things. Så nu är det en mycket högre skala. Nu är det 500 miljoner och det är statliga myndigheter och det är 10-årsprogram. Men om du jämför det med I-stiftelsen och vad I-stiftelsen gör och vad Uppsala universitets programkontor Internet of Things gör, så är det väldigt, väldigt, det är inte samma sak, men det är väldigt lika till sin struktur och sin ordning och sitt ansvar och målen och så. Så att det kommer igen. Folk kanske undrar, du är ju 75 år gammal nu, ja, just det. Men du jobbar ju stenhårt. Ja, nej, men Reinfeldt har sagt att man ska jobba till 75 och han bor inte långt härifrån. Nej. Så att Du gick aldrig riktigt till pension då? Utan, jo, pension har jag gått. Ja. Så att, fast du har fortsatt jobba. Ja, det är nog det han menar också. Så att, nej, jag har ingenting emot att arbeta. Jag brukar säga så här, det finns ju två sidor av en ålder. Det är den biologiska åldern och sen den matematiska åldern. Och det där kan man ju mäta på olika sätt. Och mäter jag då min biologiska ålder så är jag många år yngre än den matematiska, än det som står i prästbetyget. Så att, och samma sak är det med min fru också. Hon har också en väldigt låg ålder biologiskt, va? Men kanske hög ålder om man tittar i prästbetyget. Så vi lever på ett sätt som gör att vi cyklar 2 mil och vi går i fjällen. Och jag är ju norrlänning och är ju född på hårt bröd och klart fjällvatten. Va? Så att vi har ju en väldigt... Och så reser du hela tiden nu? Du var ju Sydkorea senast. Sydkorea var senast, ja. Så jag reser internationellt 3 gånger om året till olika konferenser där det gäller Internet of Things. Då. Jag ska till San Jose och sen ska jag till Indien och så småningom ska vi till Sverige. Vi ska ha Internet of Things i Sverige nästa sommar.
Så att, kan vi lite snabbt summera din roll där i Internet of Things? För det här är väl liksom det nya kapitlet. Det är det nya kapitlet, ja. Liksom. Och det, man kan väl säga att om jag berättar om det så kommer du ju säga att det påminner ju om I-stiftelsen, och det gör det ju. Jag, min roll på... Jag kan ta ett litet mellanspel och säga att jag har då skrivit den nationella agendan för IoT på IVAs uppdrag, och sen vart det godkänt av Vinnova, och Vinnova gav oss mer pengar för att göra ett strategiskt innovationsprogram, och det drev jag i Luleås tekniska universitet, och sen har jag varit föreståndare på Uppsala universitet under ett år, och nu jobbar jag som teknisk expert inom den internationella ISO-organisationen för att utveckla vilken standard ska Internet of Things ha i världen. Och det är lite grann att komma tillbaka till det här med TCP/IP, att det måste finnas en bas som alla kan enas om. Och det är ett språk, att alltså vi ska komma överens om en nomenklatur så att vi förstår varandra när vi pratar. Vi ska komma överens om en standard. Vad är en internet? Vad är en things? Hur definierar man? Vilken identitet ska den ha? Vilka protokoll ska man kunna nå den med? Den här sensorn ska kunna annonsera på internet. Hej, jag heter sensor 964437. Jag kan prata Bluetooth, jag kan prata TCP/IP, jag kan prata Zigbee till exempel. Varsågod, kom och kontakta mig. Jag kan temperaturen om den och den, kylskåpet i Hemköp i Danderyd till exempel. Och den standarden jobbar jag tillsammans med några svenskar här i Sverige, men det finns då motsvarande expertgrupper i England och i Kina och i Kanada och så vidare. Vi träffas då 3 gånger om år i olika länder. Så vi träffas i Sydkorea för en månad sedan, och sen ska vi till San Jose och sen så småningom till Sverige i sommar. Då. Så att vi går inte varvet runt, men de länder som känner att de har kapacitet att hosta den här gruppen gör det då. Så om man då tänker Internet of Things, och den här intervjun är ju till för eftervärlden, får man säga. Ja, det kan man säga. Så att det som vi pratar om här kanske redan har hänt. Så nu har du chansen att spå lite här inne. Vad som händer med Internet of Things? Ja, precis. Tänk 2030 eller sånt där. 30 år. Om 30 år så kommer sensorerna själva kommer att ha så mycket intelligens, och det kommer också finnas AI i de här sensorerna, så de kan tolka till exempel den här temperaturen. Om vi säger att vi har den här temperaturen, vi går tillbaka till temperaturmätaren i kyldisken på Hemköp i Danderyd. Den kommer att kunna tala om vad är det för temperatur nu. Den kommer att säga att jag kan höja temperaturen med 2 grader på nätterna när det inte är några kunder där. När det finns kunder som låter locket vara uppe, då måste jag öka kylan lite grann och moderera kylkapaciteten beroende på användningen. Det kommer den där sensorn att kunna klara av helt själv. Och den kommer alltid att hålla minus 18 eller minus 30, minus 25 eller vad det är för någonting. Den sensorn står i kontakt med brandvarnarna som finns runt omkring i Hemköp. Och skulle det till exempel bli en brand i Hemköp, så kommer brandvarnarna kunna informera personalen och kunderna. Ni ska rusa mot den utgången. För branden är nämligen där borta. Den sensorn säger att det är 1500 grader varmt under den. Men där borta är det fortfarande bara 38 grader varmt. Och samma sak när brandförsvaret kommer. Så får brandförsvaret en tredimensionell karta över butiken i Danderyd. Och där ser de var brandhärdarna är. Hur stora är de? Hur stor är rökutvecklingen? Vad är substansen på röken? Hur mycket kolväten är det? Hur mycket cellplast har brunnit? Hur mycket av det och det? Och hur stor är explosionsrisken? Så att brandförsvaret vet redan när de hoppar i bilen från brandstationen vad det är för brand här de kommer fram till. Vad är det de ska bekämpa? Ska de ha skum eller vatten eller vad ska det vara? Hur är det med personalen? Är alla ute eller är det några kvar inne? För det kan man se då med värmekameror. Finns det fortfarande folk kvar inne i butiken eller inte? Så rädda personal först och så med skummet sen. Sådana här saker kommer de här sensorerna att hjälpa till med. Sen finns det de som kommer att säga att ja, men herregud, sensorerna kommer ju att samla en massa data om allting och min personlighet och vad jag äter för mediciner och så vidare. Tänk vad farligt det kan vara. Så därför så de system som vi specificerar idag, där har vi med en klausul som säger att
privat data måste man se till att det harmoniseras med den lagstiftning som finns i Sverige. Och i Sverige kommer vi med ny lagstiftning 2018 om just hur man hanterar personligt data. Och vi har fått ett remissvar från Datainspektionen på vår standard där de säger, ja, det här har ni gjort bra, men tänk på det här och det här och det här. Va? Så det är ett helt nytt sätt att titta på vilka krav kommer på internet i framtiden, framförallt från samhället och den personliga integriteten och så. Så att det håller vi på. Det är ganska långt steg från att skicka e-post. Otroligt långt. Otroligt. Men e-post, e-post, kunde du ana det? Du höll ändå på med AI. E-post är redan klart. Men du höll ju på med AI och på 70-talet och sådär. Kunde du liksom ana att det här skulle ändå leda till att ja, det tror jag nästan. Ja, det tror jag nästan. Jag kan berätta en sak. Vi hade ju en firmafest på Bostons universitet. Och då så berättar vi för tjejerna som jobbar på den sociala delen då att ja, vi har ju en dator som är en mänsklig hjärna och den vi börjar med att det är som en barnhjärna, vi ska lära den allt möjligt och vi kanske så småningom kan prognostisera hur det går för den här personen i livet. Och då skrattar de åt oss och så sa, men det vet vi redan. För vi pratar med de mänskliga personerna så att det har långt kvar att göra. Men jag skulle nog säga att med AI så kommer man att kunna lösa många av de rutinjobb som finns idag. Däremot så tror jag att människorna kommer fortfarande att vara de som är innovativa. Att innovativiteten kommer man inte kunna lösa med AI. Utan det är de rutinjobben alltså, som AI kommer att ta över mer och mer. Om vi ska summera lite här så tänkte jag att vi kunde sluta där vi började. Mm. När du valde här mellan Linköping och Ericsson. Mm. Vad tror du hade hänt om du hade valt Linköping? Ja, då hade jag cyklat i jobbet. Jag hade förmodligen jobbat med internet. Fast jag hade jobbat på forskningsnivå på internet. Jag hade säkert skrivit många artiklar och sagt att varför gör inte staten det här och varför gör ni inte det här och varför gör ni inte det här. Jag hade nog mera varit en pådrivare. Nu här i Stockholm i stiftelsen så är jag den som har kunnat genomföra, även om jag inte har gjort det själv utan Danny Arch och Per-Olof Josefsson och alla som har jobbat i de här organisationerna har ju varit chefer och genomfört allt det här. Men jag har kunnat skrivit urkunden och liksom formulerat vad som behöver göras. Jag har inte behövt göra det via någon annan utan jag har kunnat gjort det själv och sett till att det där har blivit gjort. Och det här tog väl inte så gräsligt många lång tid. Kanske vi spenderade ett halvår. Vi sökte 200 000 ifrån KK-stiftelsen, fick de pengarna och sen så stiftade vi den här stiftelsen och med Björn Eriksens vilja fick vi det där. Och sen var ju det här så att säga igång va. Hade man suttit i Linköping och suttit och skrivit om det och sagt att ni borde göra det här och gjorde det här. Det är ju inte säkert att folk hade läst den artikeln eller brytt sig om vad man hade någon person i Linköping hade sagt. Va? Så att därför så är det väldigt skillnad att sitta i en forskningsorganisation och kanske veta väldigt mycket och uttrycka sin artikel visar vi att genomföra det i verkligheten. Så det är väl det som är skillnaden mellan Linköping och Stockholm. Vad tror du hade fått för effekt för internet i Sverige? Det hade varit någon annan, Björn Eriksen hade, jag vet inte vad som kan ha hänt, men det hade, ja jag vet, jag har svårt, det kanske man borde fundera på, lite olika scenarier, ja. Vad skulle kunna ha hänt och kanske skrivit någon bok om lyftarens väg till galaxen. Liksom en roll i nästan varenda viktigt vägskäl i internet. Det blir kanske lite lyftarens väg till galaxen. Kanske någonting sånt. Det är möjligt att man skulle kanske på gamla dagar skriva någonting. Vad skulle kunna ha hänt? Och vara lite G.V. Persson och kanske skriva och försörja sig som författare. Det är möjligt, det skulle kunna vara en Får bli en annan intervju. Det får bli en annan intervju. Så. Men det får bli slutorden också. Ja. Så tack så jättemycket för att du tog dig tid att prata med oss. Ja, tack så mycket. Tack för att ni ville komma. Tack.